Tjenare boys, och idag tänkte jag ta och testa Squad Battles för första gången på min kanal. Så den här veckan så är det Dele Alli, Delstroyers heter hans trupp. Det är hans trupp som är den här nya som är varje vecka. Det är alltid någon ny fotbollsspelare eller allt vart det hittills. I alla fall, det har varit Griezmann, det har varit Müller, och nu så verkar det som att det är Dele Alli. Det blir intressant liksom. De kommer ha något 99 rated kort förmodligen. Så jag tänker att jag ska ta och spela den matchen. Jag kommer köra på världsklass, för det är det som jag brukar spela offline när jag kör typ karriärläge och sådana där grejer. Så vi får känna på lite hur svårighetsgraden är i Squad Battles. Men jag brukar ha rätt, alltså det brukar vara väldigt lagom. Sen så tar jag och spelar de här fyra matcherna, och det får ni inte se då, jag bara visar efteråt hur det gick. Och så får vi se, kan ni kommentera lite grann om ni vill att jag ska göra något mer med Squad Battles eller så, hur vi ska göra. Men vi tar väl och kör igång då mot Dele Alli. Så här ser vi hans trupp då. Han har Messi, Ronaldo, Kane, hans egna 99 rated kort. Och han verkar i alla fall ha koll på hur kemi fungerar, till skillnad från vissa andra som har haft sina trupper med så här. Men det här är i alla fall första gången någonsin så jag testar Squad Battle. Så droppa en like för det. Skulle vi kunna nå 200 likes så skulle det vara grymt jävla skönt. Och om vi lyckas nå 200 likes, då lovar jag er att då kommer det en video redan imorgon. Det känns så konstigt nu när de har introducerat den här pilen ovanför motståndaren. Så kommer man och möter datorn och så finns det ingen pil. Det blir liksom så här lite fucked up. Men det är väl ingenting att skylla på, utan vi ska bara ta och se till att det här går bra nu. Och vi släpper in 1-0 Messi efter 9 minuter. Alltså världsklass är fan inte lätt, det kan man inte säga. Vi får inte bort bollen och han liksom kommer returen där och Messi sätter den upp i nättaket. Kom igen nu boys! Det är sjukt svårt att ta bollen från dem. De spelar så sjukt jävla simpelt. Här då, där. Där då, kom igen då, där har vi 1-1. Jag tänker mer att det ska vara Bastost som kommer på de där nickarna, men jag skiter i vem som gör mål. Det är Rafa tror jag som nickar in den där. Där har vi 1-1. Efter ett antal minuter, när inlägget träffar rätt, då har vi 1-1, härligt. Och där tar första halvlek slut. Vi lyckas inte hitta några mer chanser. Och jag har ganska jämnt så här långt i alla fall. Men ja, Bastost, nej han skjuter ju inte heller. Upp i 80:e minuten, fortfarande 1-1 i den här matchen. Det har inte hänt så jävla mycket i andra halvlek faktiskt. Vi har försökt komma till lite inlägg, men det har inte blivit så mycket av det egentligen. Känns ju åtminstone mer stabilt än i första halvlek, tänkte jag säga. Nära att Ronaldo sätter den där. Så är Martins. Martins, ska han avgöra det? Ska han avgöra? Rapp, säger vi som design. Rappa, sätter dit den. 2-1, 90:e minuten. Boom, in your face Alli. Så ska det se ut. 2-1, 90:e minuten. Så jävla skönt. Och domaren blåser av matchen. Det blir i princip det sista som händer. Åh, fy fan vad skönt. Vi vinner i alla fall matchen. Och yes, grymt skönt. Vi går upp över brons 3 då. Geran kommer på silver 2. Och vi är nära silver 1. Så det är kul. Så jag tar och spelar de här fyra matcherna på världsklass. Och så syns vi strax. Så där ja, då har vi kört alla matcher. Det har blivit mörkt ute så ljuset här inne suger och det flimrar. Så vi tar det här kortfattat. Vi vann alla matcher. 3-0 den första. 3-1 i andra. Vi vann på straffar. På den här matchen med 3-0 straffar då. Och så vann vi sista matchen med 3-1. Den andra matchen som jag tyckte var ganska svår än vad den här som var på straffar. Men annars så känns det som det är liksom, alltså de här matcherna känns ganska mycket enklare än utmaningen mot Dele Alli. Så jag tror att det beror en del på vad man möter för spelare. Men vi hamnar i alla fall på Elite 3, så det är jag nöjd med. Vi kommer få 20 800 mynt, ett guldpaket premium jumbo, ett spelpaket guld premium och ett sällsynt guldpaket. Så det är nice. Yes, glöm då inte att droppa en like, prenumerera på den här kanalen om du inte redan har gjort det, följ mig på Twitter. Du kan kolla på en annan video här och prenumerera här. Så syns vi i nästa video. Tja då!